morgon måndag. Och som vanligt dags för att åka till Sats med grabbarna. Svepa denna citronjuice bara. Jag är sjukt pigg idag. För grabbarna sov så bra. Så att idag hoppas det blir en bra dag. Och hoppas att det går bra på Sats. Jag har en liten annan taktik jag ska testa idag. Så vi får se om den funkar bättre. Men skål, så kör vi. Klar på Sats i alla fall. Idag gick det svinbra. Grabbarna var så duktiga, så jag är så stolt över dem idag. Sen har vi käkat lite lunch och nu jag har varit och köpt en mixer på Bodum. För det var så jäkla bra extra pris på det. Så då tänkte jag att jag köper det för att jag mixar all mat till grabbarna själv. Så tänkte jag att jag ska investera i en bra mixer. Så nu ska jag åka hem. Tillbaka hemma. Gud, alltså vilken härlig dag. Solen bara skiner och grabbarna är så glada och jag är glad och jag är pigg och bra dag. Som jag sa när jag var borta där vid Täby centrum så var jag och köpte en ny mixer från Bodum. Jag hade dock inte kanske ville haft en röd, men det var halva priset på den så kände jag bara, varför ska jag lägga extra mycket pengar bara för att få en finare färg. Den fick bli en röd. Den kostade 399 kronor. Det tycker jag var jävligt bra pris. För att båda är grymma produkter. Och sen behövde jag verkligen en ny mixer. För att jag har en stavmixer men den suger. Har jag märkt nu när jag börjar göra puré till grabbarna. Hej! Lena! Oj, där är du. Lille Lorenz. Och sen så kommer faktiskt Fredriks mamma hit och hämta mig. Och grabbarna. Ja, för vi ska åka till Rosersberg heter det. Det ligger typ utanför nästan nära Arlanda. Och hämta ut en puff. En sittpuff från Jotex har jag beställt. En sån här sammetssittpuff. Hej! Så det ska vi hämta ut. Och sen var det några andra grejer som vi behövde hämta ut Fredrik också. Va? Så nu ska jag göra lite gröt till grabbarna. Och vänta på att Fredriks mamma kommer. Hej. Nu har grabbarna fått mat. Nu är det dags för mamman att få i sig lite lunch. Och jag tänkte göra lite bananpannkakor. Mosa en banan. Två ägg. Lite vaniljpulver. Och finsalt. Kokosolja. Pannkakorna är klara och jag serverar dem med lite turkisk yoghurt och honung. Nu är vi på väg att hämta den här Jotex-puffen. Och vi håller på att hämta någon grejer som Fredrik har beställt på Babybygg.
Sen så sjukt coolt. Jag vet inte vem det är som är i stan, men det måste vara någon väldigt viktig, för det var värsta poliskortegen här på E20. E18. Var det. Superhäftigt faktiskt. Man stängde av hela vägen, det var polisbilar överallt. Är det Trump? Jag vet inte. Står du tungt paket? 13,5 kilo. Så det behöver inte stämma, men det brukar oftast göra. Yes! Nu är klockan 9:30. Nu tänkte jag gå och lägga mig. Jag är jättetrött. Plus att grabbarna sov som bäst nu tills typ 1-2 på natten. Så att jag passar på att få de här extra timmarna. Imorgon ska vi göra något jätteroligt. Så stanna kvar och kolla. Grabbar. God morgon tisdag. Och jag håller på att ge grabbarna lite gröt. Jag får se om Leo vill ha, för han har precis. Du är glad. Det är som sagt tisdag morgon, klockan, det har inte ens blivit ljust ute, klockan är 7:30. Vi har varit vaken sedan 5:30. Idag ska vi in till stan. Men för att se om vi inte filmar det här, vi berättar vad jag ska göra när jag är på väg dit istället. Där ja, nu står jag i hissen i tunnelbanan, för vi är på väg in till Karolinska. Det är inte Karolinska sjukhuset, men det är något kontor. För vi ska vara med på tvillingstudie idag i cirka 5 timmar. Så det ska bli skitspännande. Jag vet inte om jag får filma det här, men jag hoppas det så att jag ändå kan visa lite grann. Så superspännande. Häng med! Ett, två. Hej. Hej. Lena. Hej. Hej. Vad gör vi, Lorenz? Vi matar lite. Nu är vi här och... Som ni såg har Leo precis fått på sig sina EEG-mössa för att mäta hjärnans aktivitet när han kollar på en liten filmsnutt. Så de är på väg att göra det. Det känns jätteroligt att vara här. De är jättetrevliga och det är väldigt mysigt. Så ska vi bara se, göra den här tvillingstudien och se hur lika ni är egentligen. Linslus.
kväll hörni. Det har gått så himla bra idag. På tvillingstudien. Det var verkligen supertrevligt och supermysigt. Man lär sig väldigt mycket om sina barn när man gör det där. Det var supertrevligt. Men nu så är klockan mycket. Jag ska ta och lägga mig. Men jag tänkte först göra lite snacks. Eller inte snacks för ikväll, men snacks i allmänhet. För att jag är ju oftast ganska sötsugen på kvällarna. Och då känner jag att jag måste ha något nyttigt snack. Så jag tänkte testa att göra råfotbollar. Och jag brukar alltid göra med chokladsmak. Men idag tänkte jag testa hallonlakris. Vad tror ni om det? Jag tänkte vi testar i alla fall så ser vi. För jag vet, Emily kommer förbi här imorgon på lunch. Och jag vet att hon älskar hallonlakris. Så då tänkte jag att jag måste testa att göra råfotbollar med hallonlakrissmak. Yes. Det är så fint. Amanda färgade min botten i måndags. Vilken... Nej, söndags menar jag. Vilken hjälte. Ska vi tillsätta havregrynen och allt det andra. Alltså det här är verkligen inget recept jag har, utan jag kör på vad känner. Så vi får se om det här blir bra. Jag tänkte, jag får ursäkta att jag står i min pyjamas. Nu ska vi köra havregryn. Chokladbollar i en och så gör jag... Nej! Min slickepott gick sönder! Nej! Lakritspulvret här. Jag testar lite grann först. Och så tänker jag att jag vill salt ut. Det ska jag ha i chokladen också. Salt är det bästa vän. Hur goda ser de inte ut? Hallon och lakritsbollar och chokladbollar. Raw food, såklart. Nyttigt. Inget mjöl, inget socker, inget. Bara nyttigt skit. Because if you're gonna look fabulous, you need to stay healthy and eat healthy. Yeah. With like one pizza a week. Nu ska jag sova. Han har inte riktigt förstått sig på hur man gör med gåstolen än. God förmiddag onsdag. Jag har inte vloggat någonting idag. Men ja, dagen har ju rullat på. Klockan är 10:01. Jag är på förskolan. Jag kan ändå inte filma där. Grattar! Sena! Kan inte riktigt fatta hur man gör? Älskling! Vi skulle egentligen vara med Emily och Alice, men Alice blev sjuk tyvärr. Och... Så nu tänkte jag, jag har massor med bananer som börjar bli dåliga. Jag brukar ju frysa in, men jag tänkte att jag kanske skulle testa och baka ett bananbröd. Hela! Är vi lika bra? Tutar du? Hörde han? Nu... batteriet här. Jag måste gå och ladda den här. Jag är så dålig. Fredrik blir galen på mig när jag inte laddar grejerna. Det är Lorenz. Jag laddar. Jag kommer bara tillbaka snart. Hej igen. Aj. Vifta inte på mamma. Det blev ingen bananbröd.
Nej, ni valde att ni skulle ligga här och mysa istället. Och vara sura. De längtar till babysimmet, jag tror det är därför de är lite sura. Nej, stanna kvar här med mamma. Så vi ska bara egentligen chilla tills babysimmet är. Åh, den här vloggen blir tråkig. Och så räddar han. Jag var såhär, garanterat kommer det vara min som kommer bajsa. Jag tänkte likadant, garanterat är det min. Riktigt bajsmaj det här. Ja. Är ni redo för babysim? Supertaggad. God kväll. Nu är vi hemma från babysimmet. Det var ju Fredriks mamma som var med mig idag istället för Fredrik. Och det gick inte så bra idag. De grät typ hela babysimmet. Eller i omgångar. Så jag fick faktiskt gå upp tidigare med Leo. Hon var så superpeppade innan som ni såg på videon. Eller klippet. Men nej, de ville inte bada idag. Bättre lycka nästa gång. Nu tänkte jag slå mig ner och redigera lite. Jag har inte redigerat någonting någon kväll eftersom jag har gått och lagt mig så himla tidigt varje kväll. Men jag tror nog faktiskt att jag avslutar vloggen här. Och tack så mycket som vanligt för att ni tittar. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Så ses vi igen nästa vlogg.